Magdalena Andersson har minst sagt skitit i blåskåpet. Marcus Allard, det har varit en ganska händelserik vecka, eller veckor nu, för den socialdemokratiska toppolitiken Magdalena Andersson. Först med Jamal El-Hajs avgång där han blev avpoliterad efter Hamas-kopplade festivaler eller vad det nu än ska kallas för. Och nu sist gick hon ut i ett frontalangrepp mot Henrik Jönsson, den populära youtubern och liberala debattören. Vad är dina tankar här om, hur är Magdas form egentligen? Ja, men var ska man börja? Alltså jag tror, hon är väl precis där hon ska vara i sin form, för att det är väl ingen som, man får väl inte göra misstaget att förvänta sig att Magdalena Andersson har suttit och kollat på Henrik Jönssons videor. Videor, klipp. Men det säger ju någonting överlag att man väljer att hoppa på Henrik Jönsson av alla. Så här har jag suttit och verkligen gått in för att så här, gå hårt åt sossarna. Och sen när jag blir konfronterad med, åh, du är en hatprofil, så har jag sagt, ja, det är jag säkert. Och här är anledningen till varför jag hatar dagens sossar. Ja, det är för att jag älskar vad de en gång i tiden stod för, och så vidare och så vidare. Men Henrik, han är ju för fan, han är ju motsatsen. Han är ju så här, för det första älskar han väl inte gårdagens sossa direkt, och för andra så är han ju inte hatisk. Alltså han är ju och jag vill ju, nu när vi ska prata om Henrik, så vill jag verkligen så här kasta ut att jag på ett personligt plan verkligen tycker om Henrik. Alltså han är ju en person som är, man säger så här, han är trevlig, men han är liksom, han är genuint varm som människa, så att när jag men sen politiskt så skulle jag väl säga att han är väl det där återspeglas ju lite där också, för att han är väldigt så här, han är väldigt mån om att du inte ska man ska ha en ganska god ton och du vet allt det här. Som jag personligen har ju svårt för det där liksom. Jag tycker ju att det är lite av ett problem med Henrik, att han är lite för schysst så. Men det är det som gör det ännu sjukare då, att det är liksom att det är Jönsson som de ska sätta efter, för att han är ju så här, vadå spridit hat? Alltså han har ju typ han har typ gjort några videos som var så här: sossarna, ja, de är beroende av invandrarröster typ. Sossarna är, om man ens använt det ordet, korrupta, men det är väl det som lite är insinuationen, om jag lägger lite då i hans mun här. Men han har kritiserat sossarna på ett, som jag skulle säga, ganska grundligt plan. Men det är ju tydligen hat och hot typ, enligt de här jävla idioterna. Och jag är ju inte förvånad över det här, för att det är ju så de, det här säger ju mer om sossarna egentligen vad det gör om Henrik. För att det är ju, det vi ska ta med oss härifrån, det är att varje gång sossarna får kritik så är det ju hat och hot. Det spelar ingen roll. Och på ett sätt så kanske det är, jag vet inte riktigt, de gånger de har gått hårdast åt mig, det är ju när, det är ju inte när jag har sagt typ så, hata sossarna, typ så, utan det är ju när jag har frågat så här, varför har ni fuskat bort en folkomröstning? Varför har ni varit bidragen till att 1315 personnummer har skrivits om? Varför hemligstämplar ni uppgifter om vilka som har gjort det här? Och är mutor involverat i det här superbussprojektet som ni försöker fuska bort en folkomröstning om? Då, det är då de slår på stora trumman och mobiliserar för att få till det här med, här har ni hatprofilen, här är det riktigt stora hotet. Och då spelar man det, då drar man ju såna här kort som är så här, är det här i maskopi med Putin, typ? Det är ett sånt kort. Ja, man såg ju inte minst till exempel när Tidöpartierna släppte ut här om att Socialdemokraterna har ju det här väldigt lukrativa undantaget när det kommer till att sälja lotter på kredit och liknande. De har ju drivit flera pensionärer till Kronofogden till exempel. Med väldigt cyniskt har de ju sålt på de här lotterna till folk, och de har ju ett undantag. Ja, de ringer någon stackars senildement pensionär. Troligtvis liksom, en PRO-medlem de av någon anledning fått ett nummer till. Och så ska de sälja på dem. Eftersom de här pensionärerna förekommer i sossarnas register någonstans, så har de ju någon, troligtvis. Och då ska man sätta efter de här liksom. Mm. För då blir det ju ett himla liv om att det här är ett hot mot demokratin, att inte Socialdemokraternas bolag ska få sälja lotter på kredit till äldre svenska pensionärer. Då var ju demokratin hotad, då börjar man gyla om att det här är Orbans Ungern, Putin, Ryssland, Ho Chi Minhs, jag vet inte vad liksom. Det var ju superlativen bara haglade i de mest fruktansvärda grejer Socialdemokraterna kan tänka sig ungefär. Men det är ju, som du är inne på, det är ju inte demokratin som är hotad, det är ju socialdemokratin som är hotad. Och det är alltid då de blir som mest upprörda, när man går mot något som
skada deras intäkter eller deras, deras maktkapital. Och då är ju frågan så här, är Henrik så jävla farlig för sossarna? Alltså vad är det han, för många av hans tagningar, de ligger väl lite frihetligare än typ många borgerliga tagningar. Jag kan tänka mig vissa frågor så är han väl, sticker han väl ut utan att tala för honom så, men att... Men sticker han verkligen ut så mycket om ni jämför med egentligen valfri jag vet inte var han står som egentligen att tala om att vi vill ha ett fritt samhälle. Som vissa på högerkanten tycker är livsviktiga, kanske legalisering eller prostitution och sånt. Det vet inte jag, det får man fråga Henrik. Men jag kan ju tänka mig att han säger ju att han är libertarian, så jag kan ju tänka mig att, kan tänka mig att han är lite mer lagd åt ett, att staten inte ska lägga sig i där, typ så. Sen så i frågor som jag kanske skulle tycka, om jag bara får flagga en teori, är viktiga, som till exempel migration eller vad fan det nu kan vara, arbetsrätt, såna här grejer, då tror jag han ligger ganska nära bara så här allmän borgerlig hållning. Mm. Om jag får flagga en teori, för jag tror du är helt inne på rätt spår där. Men det man ser lite med, om man med Henrik Jönssons opinionsbildning de senaste 6-7 månaderna, han har ju haft en ganska offensiv retorik, ja, i alla fall mot socialdemokratin, med de här skandalerna, Jamal El-Haj, andra skandaler. Och han har ju lyft upp det här på ett sätt som är ganska offensivt ändå, för att vara någon som, ja, kanske tillhör borgerligheten. Traditionellt sett brukar ju vara att man hoppas att någon trött stackars liberal på svenskans ledarsidor ska skriva någon sån indignerad text och säga, sossarna är faktiskt de verkliga rasisterna. Och sen ska de gå vidare med livet ungefär. Utan han har ju ändå stått på sig på något sätt, och han har ju lyckats få ett visst genomslag i mainstream nu också. Han blir ju inbjuden till Sveriges Television till exempel, och han skriver ju ledarsidor i, vad är det, Göteborgs-Posten har han en ledarsida i, och han brukar få komma med i Expressen och andra publikationer. Så han har ju lyckats etablera sig i alla fall där. Men i sak är det ju så, det är ju inga nya idéer han kommer med. Det här är ju samma grej som Anders Borg sa på 80-talet. Beroende på vilka sakfrågor det är, men i princip. Ja, men där han sticker ut. Ja, men libertarianism är väldigt frihetligt. Eller så legalisering av droger. Bara så att jag lägger det. Ja, jag bara antar att alla... Nu sa legalisering bara. Att alla förstår vad jag menar. Ja, men typ cannabis, droger, knark, så. Att så här, i den typen av frågor, jag vet inte, det bästa är ju bara, det bästa hade ju varit om vi hade med Henrik här, så. Men sen när det gäller så här, ligger han nära Anders Borg? Ja, men det gör han väldigt stort, kanske. En grej han sticker ut lite på dock, jämfört med de här pissdåliga borgerliga partierna som vi har i det här landet, som kallar sig höger, det är ju gällande kommunalt, eller bara gällande skatteslöseri. Där är han ju, där upplever jag att jag är väldigt nära honom, så att det är liksom... Så att jag tror att om han hade hamnat i ett kommunfullmäktige eller regionfullmäktige eller i riksdagen, så tror jag han hade haft synapser att bara säga, vänta lite nu, vad fan är det här för något? Det här ska vi inte lägga pengar på. Och det gör ju att han är ganska många steg före de här borgerliga jävla möberna som bara sitter och gapar, applåderar och tittar på, medans liksom man fortsätter slösa skattepengar, och sen så kan de sitta i en styrande ställning och ändå skylla ifrån sig på sossarna, fast det är de som slösar skattepengar för tillfället. Så att där tror jag han sticker ut också. Men är du förvånad över att det blev ju en väldigt stark reaktion? I princip varenda moderatminister har ju sprungit ut på Twitter, och Carl-Oskar Bolin, civilförsvarsministern, han gick ut och sa att det här var oanständigt, och jag har sett en rad andra borgerliga ministrar har ju gått på nu ganska hårt här efter det här. Och även att då ett journalist, till exempel tidningen Arbetet som är ägs av Socialdemokraterna indirekt, och även Aftonbladet, Karin Petersson gick ut och attackerade och sa Magdalena Andersson och Socialdemokraterna förstår sig inte på internet. Är du förvånad över att det ändå blev den här, ja vad ska man säga, ganska stora sammanslutningen mellan, ja, borgerligheten och även journalister på vänsterkanten som... Ja, men det handlar väl om att det är så klumpigt, för att om du ska hoppa på, det är ju en sak om du hoppar på någon som mig typ, som ändå sitter och gastar liksom. Eller typ Hanif Bali eller någon som är lite hårdare i tonen. Men Henrik är ju harmlös i... Han framför ju en kritik, men det är ju inte så här... Det är förpackat på ett annat sätt. Och det blir ju det som gör att du hamnar ju så i otakt om du ska hoppa på det där och försöka rama in det som att det här är liksom... vad är det de säger? Han sprider hat mot oss. Han sitter och sprider hat mot... Och vem finansierar? Och det gör väl att du fattar väl till och med de i
i Magdas egna led att oj, det här kommer inte landa så jävla bra. Så det är väl inte svårare än så kanske. Jag vet inte, vad är din... Det är också bra om du säger någonting. Säg vad du vill säga så att du inte bara tänker att jag ska säga det du vill höra. Det är bra om du har... Jag vet inte vad... Jag tror både våra tittare... Jo, men vad fan... Vad tänker du själv kring det här? Vad är din tag? Nej, men vad jag tycker själv, det är ju fascinerande, men det är väl någonstans här nu när Henrik har fått den här platsen in i att han blir inbjuden på SVT, han får leda ett program på SVT till exempel. Det vi märker av är ju då att journalister är ju extremt känsliga för att få kritik mot sina egna. Och då blir det ju snabbt den här kåreandan. Och någonstans är den jag upplever någonstans att vi ser här nu, att man tänker att han är typ en av oss. Han är inte en sån här hemsk swish-journalist som Joakim Lamotte. Men du ska komma ihåg här, jag såg något klipp med typ när Henrik var inbjuden till oss, jag har inte sett klart det, men jag tror att han står i en debatt mot typ Strandhäll av alla jävla människor. Och så står typ Tilde de Paula och ska så här moderera det där eländet. Och Henrik får typ emot sig så här, bara, men... Det är något i stil med så här, har du inget ansvar för den hetska ton du har eller någonting? Vilket ju också så här helt sinnessjukt, för att han har ju objektivt inte en hetsk ton. Och så frågar han bara så här till det, bara, vad menar du med det här? Och då kan hon inte svara för att hon har liksom inte den förmågan att kunna tänka vad det är hon säger. Hon bara kräker ur sig intränade läter, så som de flesta inom klägget gör. Och då svarar hon ju något i stil med det, att så här... Nej, exakt, vilket ju subtitles, jag kan inte tänka det här är mitt nya eller så här, intränat läte 2.0 typ, alltså det är bara uppföljningen liksom. Ja, men det är ju det där jobbiga när man bara kör frågan man har fått från reaktionen utan att själv tänka på det. Och då är han en del av, jag vet inte fan, tror du verkligen att de tänker det? Det kanske är på väg dit, för jag upplever ju ändå att så här, de tycker att det är jätte... För det är ju världens grej i deras värld att han får stå i en SVT-studio, vilket säger någonting om så här sjukt det här landet är, så här att det skulle vara... Jo, men om du ser, om Magdalena Andersson hade kört att det är Joakim Lamotte nu, att han sprider hat och hot och en rysk desinformatör, då hade du hade ju inte sett Karin Petersson på Aftonbladet eller Daniel Svedin rycka ut och säga att ja, Lamotte är ju missförstådd och han... Vilket de hade också inte är riktigt det där, att Magdalena sjukt, Andersson för Lamotte fattar inte heller internet. Han är ju också så här, han är journalist, han ställer typ en fråga, va? Vad kostar det här? Och de bara, det är hat och hot. Alltså det är så här... Men du har ju rätt. Lamotte har de ju lyckats klä i syndabockens kläder på ett sätt som är... så är det ju. Och Henrik har de inte riktigt klarat av att göra det. Men jag tycker det är så fascinerande att Magdalena Andersson och hon Miriam Kontio, eller vad fan hon heter, hon sopan som är hennes pressekreterare, att de är så sjukt tondöva och genuint okunniga om det här landskapet. Att de har så jävla dålig insyn. Eller så är det bara någon sån här cynisk strategi och de verkligen har koll på det här. Och det är så här 8-dimensionellt schack, att de bara så här, nu ska vi brännmärka Henrik och bränna hans broar. Men jag tror nog snarare att det bara är att de är genuint jävla okunniga och inte har koll på honom. Ja, för kan det inte vara det att om man ser så här, Magdalena Andersson har ju länge nu haft väldigt höga förtroendesiffror. Och att de någonstans känner, vi kan inte göra fel, vi kan köra på som vi vill för att vi har folkets stöd bakom oss. Och nu sitter den här onda SD-regeringen som Magdalena Andersson älskar att kalla det för, och det är vi som är det goda att kämpa mot det här. Och i takt med det blir de ju allt mer och mer som en tjur i en porslinsbutik. Det blir bara töntigt. Det går ju inte ihop det de håller på att se på att göra här. Så kommer ihåg att den här filterbubblan som kanske många, flera som tittar på det här kanske är en del av, inte alla, men det är också en egen liten ekokammare. Och Magdalena Andersson har ju ett stort stöd ute i de andra bubblorna. Det där man läser och det media man tar del av, det är liksom Nerikes Allehanda eller någon annan så här värdelös lokalblaska med någon ledarskribent som tänker att han snart kommer göra karriär i FN typ. Att det är den här typen av... det är lite av en annan idévärld, och där i den världen så kanske det är bara så, men vem är Henrik Jönsson? Det vet inte jag. Han kanske är en hatprofil.
du har ju ändå fortfarande den typen av isolerade bubblor i Sverige. Även om många som kanske kollar på det här eller följer dig eller mig på Twitter kanske inte tänker att det är så. Ja, det men givetvis är ju som du är inne på, men frågan är ju verkligen om det är ett sånt här åttadimensionellt schack Magdalena Andersson spelar. Kan det inte bara vara så enkelt att hon slog på tvn, ville se på senaste avsnittet av Sonen och Teodorescu som har fått nya programledare, och där sitter Henrik Jönsson som säger, ja, någon youtuber, vad är det här? Det här känns som en riktig hatprofil. För jag har svårt att tro att Magda sitter inne på YouTube och kollar på alla kanaler. Kan det inte bara vara enkelt slump? Det var det som låg henne närmast på sinnet, att hon sitter och kollar på SVT och så ser hon Henrik Jönsson där, så är det någon assistent som fått förklara att ja, han är en populär borgerlig youtuber eller frihetlig, kalla vad du vill. Och så blir det bara, ja men då är han ju per definition en hatprofil ungefär. Ja. Att det kanske är så pass enkelt. Vem är det? Så får någon förklara. Men står någon stackars ABF-sosse där, måste förklara internet för Magda. Ja. Kör fortfarande gula sidorna hemma liksom. Men det jag tänker mig, som jag försöker komma lite till här, är ju det här att hon framstår ju nu allt mer och mer efter Jamal El-Haj-skandalen. Vi kommer ihåg hennes tårar i riksdagen. Hon försökte sätta vid Ulf Kristersson, gråta och ifrågasätta allting. Sen har vi de här Annika Strandelom där, varit ute och pött säga att Jamal El-Haj är en god vän och en god socialdemokrat. Han är en helt vanlig svenne som råkar vara med och organisera Hamas. Så som alla svennar gör. Någonstans men mellan att tacon och typ så här, eller vad, sista folkölen på kvällen. Ja. Där lagom till fredagsmyset liksom. Ja, nu jävlar, nu ska det bli förändringar. Nej, men att de har blivit lite stuka det här, att länge kändes det som att de inte kunde göra fel, sossarna. De hade någon momentum, opinionsläget har varit bra, Magdas förtroendesiffra har varit väldigt bra. Men sen någonstans har ju tid och regeringen börjat leverera på vissa punkter nu i alla fall. Du la ju en bra, det känns som att det är någon press där. Rubrik, en line där, när du sa en tjur i en porslinsbutik, vilket ju visserligen är att felköna Magda, så vidare inte hon springer runt med en gigantisk tjurpung någonstans, vilket inte jag tror hon gör. Hon är ju en kossa i en porslinsbutik. Och det tycker jag är en väldigt passande beskrivning faktiskt, för här är du ju inne på någonting i hur hon är ju så jävla klumpig när du väl liksom, när det väl ställs på sin spets. Och det är ju det som är sossarnas styrka, att de har haft stenhård sån här kontroll på men hon kan vara här inne nu. Nu ska hon vara här i 10 minuter, och så ska hon bara säga de här meningarna som vi har så här repeterat stenhårt, och så liksom rapar hon upp det där som en robot, bara, jag tycker verkligen det ankommer på Ulf Kristersson att censurera den här kanalen, eller vad det nu kan vara som hon liksom vill få in. Och sen så åker hon hem, stoppar man in henne i den stora svarta Volvon, och så åker man hem med henne, och sen så är det dags nästa dag, så ska hon in någon annanstans. Men när hon hamnar i ett läge där det blir så här, där du kan motbevisa henne, alltså, för att det är ju det här som är någonstans med Henrik Jonsson, att där du får se här är ju det andra, alltså styrkan i att vara den här liksom halvaspiga roboten är ju att svenskar får ju ett intryck av det för att de har inte sett tillräckligt mycket knas med dig. Och där finns det ju då ett värde att inte släppa in, alltså ha en transparens i vem är Magdalena Andersson som människa. Så här, fråga gemene svensk, vad vet vi om henne som person? Hur är hon som person? Vad vet vi om henne? Bara, vi vet att hon är grå. Så vi vet att hon är grå och kall, och liksom, och det kan ju vara skönt att tänka sig då, men då kanske man har förtroende för en sån person, för att hon är säkert jättebra på siffror och så här tråkig torr politik. Men det kan ju också vara en till sida på det där myntet som bara är så här, hon har inte koll. Hon är inte liksom med i matchen. Hon är en kossa i en porslinsbutik. Och det illustreras när hon hamnar i såna här situationer som när hon då ska så här låtsas gråta om El-Haj. Då har hon fått så här, regin ska vara att så här, visa känslor, Magda. Och så ska hon gå upp och liksom spela som att hon är upprörd över det här, att man kritiserar El-Haj. Och sen så någon månad senare så står hon själv där och bara helt kall så, och bara förklarar att det är inget förtroende för den här personen längre. Och sen nu i det här fallet så gör hon bort sig så jävla fullkomligt när hon bara säger så här, vem finansierar hon? Vad är det för profil? Jag tror verkligen att det är någonting. Ja, jo, hon är fan en kossa i en porslinsbutik alltså.
Men tror du vi kommer se nu att det kanske börjar ett tapp här för Socialdemokraterna? För än så länge har de ju, de ligger ju starkt i opinionen. Det har ju börjat dala lite, den här tjurrusningen, det är mycket boskapsrelaterade referenser här nu, jag vet inte varför. Men den här tjurrusningen vi sett i opinionen har ju stannat av lite nu, och de börjar ju faktiskt backa nu av. Och det är ju inte så att någon händer samma med partiet. Det är klart att det spelar roll vad det är för typ av människa, men sossarnas styrka är ju deras... Så här, det är väl det här uttrycket, nu zoomar den jävla pisskameran ut, det är det här uttrycket hästväljare. Man kan rösta på sossarna även om deras partiledare skulle vara en häst. Och det här har vi varit inne på tidigare när du och jag pratade om sossarnas stöd, att i grund och botten så bryter du ner till politik. Alltså om du har en regering som kan göra sig till föremål för att sossarna kan säga så här: nu skär de ner på A-kassan eller sjukförsäkringen, eller de gör A, B, C som folk inte har intresse av, ja, då kommer man inte spöa sossarna. Om man däremot lägger sig, flankerar sossarna i vissa frågor och faktiskt gynnar folkflertalet och vågar vara gå utanför den här liksom bubblan av att vara höger, så då kan man punktera deras stöd, tror jag. Så jag tror att hur man än vänder och vrider på det, så här, hon skulle kunna göra bort sig mycket mer. Vad fan, kolla på Stefan Löfven. Det kan bli mycket värre, men ska du verkligen hota deras stöd, då måste du angripa med politiska reformer. Då är det mer än bara media och yta och retorik. Ja, det är ju kul att du tar att man inte kan göra bort så mycket mer, för att Socialdemokraternas partisekreterare, Tobias Baudin, tycker att det inte borde vara svårt att skilja på Magdalena Anderssons tal om att det här är en rysk påverkanskampanj och hennes frågor om hur debattören Henrik Jönsson finansierar sa sin produktion. Det här, alltså, det här skedde alltså i samband. Ja. Dagens Nyheter har ju faktiskt lagt ut hela det här. Men som vanligt du och jag snackar om någonting, så jag har ju inte kollat. Jag kastas ju in här. Men i den här kontext, men är det liksom är det samma kontext som han nämns då, så han är ryss informatör. Hon talar ju om det, så bygger man ju över sen till att det blir Henrik Jönsson. Det lyfts ju upp där. För att det Baudin går ut och säger är ju att om man är normalbegåvad, då fattar man att hon inte alls menar de här två sakerna. Utan att vi har massa hemska ryssar som håller på med propaganda och saker i Sverige, och sen har vi Henrik Jönsson. Men lyssnar man på samtalet där, så märker man ju, jag skulle säga främst är ju Magdalena Anderssons pressekreterare som verkar vara gravt inkompetent, som är mest eldig. Så jag kan ju varmt rekommendera alla att lyssna på Dagens Nyheters podd om det här, för det är fantastiskt roligt och problemet här, det blir väl en tillgång av det, för att sossarna vill vi då in och redigera artikeln, visst är det något sånt, att de inte respekterar, vad kommer konflikten mellan sossarna och journalisterna in då sen? För Socialdemokraterna börjar ju lägga fram en bild av att nej, det är inte alls så här vi menar att göra det, och det ledde ju till att tidningen Aftonbladet tog bort ett stycke som var citat, och då har ju journalisten stått på sig, allt är inspelat, jag har allting här. För sossarna verkar ha utövat en påtryckning mot Aftonbladet som hade en skrivning om det här, och så tar ju Aftonbladet bort det. Då börjar ju de andra medierna höra av sig till Aftonbladet: varför tar ni bort det här? Då får ju Aftonbladet panik och tar tillbaka ursprungstexten. Det är den där så kallade nyhetsvärderingen som vi kallar för inom journalistiken, som vi kanske såg ett exempel på här då. Jag har en känsla av att det var någon väldigt arg presssekreterare som ringde till Aftonbladet. Här är viktigt att bromsa upp, att sossarna vill ju inte ta intervju med mig när jag gör grejer för Riks, för att citat Riks så här, skulle vara alldeles för hårt styrd av Sverigedemokraterna eller vad det nu är de säger. Och så här ser vi ju liksom de stora mainstream-medierna så här, att Aftonbladet, hur de velar så här, ta bort det här från artikeln, så här, kamrat Stalin har ringt, vi måste redigera i Pravda. Att det blir ju, och det är ju så uppenbart, och sen ska alla låtsas om något annat, att så här, men okej. Okay. Men då är det lite tjafs däremellan då. Ja, där börjar ju tjafset bli, och det kan ju vara en av de förklaringarna till sen att journalistkåren i helhet faktiskt slår back ut här. För att det här är ju någonting, om man har lite integritet och respekt för sitt yrke, så det här är ju jättekänsligt. Och det gör ju att du får den här situationen att alla journalister över hela brädet sluter sig samman nu och säger att det här är helt förjäkligt och det. Men
Att till exempel Baudin går ut och talar om att ja, men är du normalbegåvad så fattar du att Magdalena Andersson och sossarna har ju inte gjort något fel här nu. Det känns ju inte som en jättefungerande strategi att idiotförklara alla nu som är upprörda, det vill säga även socialiets egna journalister på tidningen Arbetet bland annat och Aftonbladets ledarsida är ju förbannade på det här och tycker att det här är ett haveri. Så att frågan är då så här, att menar Baudin då på att Aftonbladets ledarsida inte är normalbegåvade? Vad tror du? Ja, jo, nej, men alltså alla som inte följer socialdemokratiska partilinjen ska ju sjukdomsklassificeras och hamna på Vipeholmsanstalten. Det är ju det de här sossarna egentligen tycker innerst inne. Och det är ju lite så som sossekadrar fungerar. Att så här, du följer partilinjen oavsett. Och ifall det är någon ledarskribent som obstruerar och är jobbig och så här, inte tar bort. Så tycker att man inte ska ta bort ett stycke ur en text för att Sveavägen har ringt och sagt det. Att liksom sosse högkvarteret har ringt och sagt det. Ja, men då ska ju den personen per definition sjukdomsklassas. Det är ju så Socialdemokraterna ser på motstånd överlag. Men och det här kan man tycka tillspetsa, men det är ju fan på riktigt så de är. Alltså, fråga en riktigt inbiten sosse, det är så här, de håller linjen. Och om man tänker att vi börjar runda av det här lite nu, men tror du att det här är början till slutet för Magdalena Anderssons popularitet och det stödet för det? Att hon framstår ju som allt mer hård och kall nu och oberäknelig. Att hon är kanske inte den här mästerspelaren som vi tror, utan hon, det har varit ganska många grodor nu på kort tid. Ja, men så här, det är ju också en styrka i sossarna att de inte viker sig för sånt här, utan det är, som sagt, de hade en partiledare som hette Stefan Löfven. Hur länge satt han? Det var 2 mandatperioder. Eller hur länge satt han? Det var rätt länge i alla fall. Och det som är spännande med han var ju inte bara att han inte kunde tänka, han kunde inte prata heller. Men det gick ju bra. Det gick ju alldeles utmärkt. Och det, så att jag tror att de kan ha Magdalena Andersson ett tag till. Vi får väl se vad de hittar på. Hon Miriam Kontio kanske kommer ut med något. Jag tror hon kanske fått jobb i FN smart nu eller någonting istället. Nej, alltså hon kanske berättar för Magda nu att nu är det dags, Magda, nu ska du ta på dig en gul kycklingdräkt här och köra TikTok-dans, så kan vi vinna, så kan vi visa att du är mänsklig liksom. Eller vad det nu är de hittar på. Vi får se vad som händer, men jag tror som sagt, ska du spöa sossarna, då ska du föra en politik som gynnar folkflertalet. Och det är ju lite det där som är min kritik mot svensk politik överlag, att det är ju mest bara snack om media, retorik och yta och ganska lite prat om faktiska reformer. Och dagen man faktiskt börjar utmana sossarna i en politik som gynnar folkflertalet på flera fronter än bara en, då är det hej då med sossarna. Och som absolut avslutningsvis, vad tror du för Henrik Jönssons del här? Det var väl egentligen en riktig present Magdalena Andersson gav honom här, att det kanske är Magdalena som finansierar Jönsson att bjuda på det här. Vad tror du? Det är ju, man blir ju avundsjuk alltså. Här har man suttit och lagt slitigt för att bara veva satan mot det här skitpartiet, och så är det snäll Henrik som bara pratar om att vi ska trevligt ton mot varandra och bara ha bara så här konstruktivt samtal. Då är det han som sätter efter. Så det är, men det är, nej, det är bara gratulera han. Så ja. Ja. Men vi tar och avslutar där. Stort tack Marcus Allard för att du denna härliga lördag hade tid att prata om Magdalena Anderssons senaste klavertramp på det. Och stort tack till alla er som orkat titta och lyssna på det här programmet.